God morgon. Alltså jag gör mig sådana här videon för, alltså det har tjatats och tjatats och tjatats. Så vad ska man göra liksom? Jag vet, jag är så populär. Men jag är idag själv med båda barnen för att Robert ska iväg och spela golf. Så tänkte jag, då kanske jag kan göra en vlogg. Så får jag se hur det går, för det kanske inte går så bra, men vi kan testa. Och sist när jag filmade så hade ju Walter kommit, men då var han väldigt bebis. Och nu han blir så stor. Ja. Han är 9 månader nu. Och kryper och ställer sig upp. Och ja, jag håller på för fullt och röjer. Klara sover fortfarande. Sen får vi väl väcka snart. Vi har sådana problems with her. Men igår gick det rätt bra. Så jag är glad för det. Fick in mig lite bubbel. Det behöver man. Eller hur? Ja, det behöver man. Ja. Ja. Så ja, vi ser alltså vad som händer och hur det går idag. Ja. Hej Klara. Då är alla påklädda förutom Robert som vanligt, så han ses. Nu väntar vi på att få åka. Ja. Jag har sån hosta. Alltså är han duken? Nej. Också han alltså. Frukost till oss, för vi har inte hunnit äta där. Robert ska ju iväg och spela golf och jag vet inte vad vi ska hitta på, för vi ska åka till sommarstugan och hänga, eller om vi ska åka till ett lekland i Motala, men inte bestämt mig. Och lekland med 2 små själv, då får jag ha Walter i bärsele, eller ja, så jag får se vad vi hittar på. Något vi hittar på. Då är vi alltså på det här leklandet, Bill och Bull eller vad heter, i Motala. Och Walter typ skrek hela vägen hit. Det där är ett hus. Ja. Kolla det! Oj, vad fort du gick. Är det pappas tåg? Var så gott. Var så gott.
ska vi äta lite mat i tanken. Det var inte superkul här. En nugget. Nu får du äta upp. Innan vi går till hästen. Ja. Ser du ingenting? Men vi kan ju gå in och titta lite först. Ska vi inte gå in och titta lite först? Men vi kan kolla runt lite då. Vi är nu i leksaksaffären för att prinsessan ska ge Klara en leksak för att... Ja, den var fin. Men den är så dyr. Men får inte vara som helst. Nej, den får vi inte. Den har inte prinsessan råd med. Ja, hon har sovit i sin säng i alla fall hela natten. Så då skulle hon få en... Det säger inte, hon krånglar inte vid läggning eller något sånt. Så då ska hon få en present. Så hoppas vi att läggningarna fortsätter gå bra. Vad är det här? Vad är det här? Det är en väska med en häst i. Men nej, den ska vi inte. Det är inte den. Då kan vi välja något annat. Okej, nu gick jag ifrån de här till en sån. Vilken fin bil. Vad valde du nu då? Mm. Kan du visa? Mm. Vad blev det? Blev det en hund? Finns det någon affär? Nu regnar. Hoppa in i bilen. Så, ja. Då är vi alla i bilen. Där... takkrafterna. Jag känner mig inte lika snygg nu som jag gjorde när jag åkte hemifrån. Men Klara, du har ju fått din vovve. Grunden att i en halv vecka så har hon typ sovvägrat. Så nu körde vi att om hon sover kommer en prinsessa och ger henne en present. Så nu var vi inne i prinsessaffären. Så fick hon en hund. Ja. Ja. Nu åker vi. Nu har vi kommit fram till sommarstugan i Eskilstuna. Mamma, det är kallt ute. Det är kallt ute. Ja. Båda somnar i bilen. Valt sover fortfarande i bilen. Och då undrar jag hur den här natten blir nu när hon har sovit. Dock bara en kvart, men ja, vi får se. Så nu får vi väl hänga här tills de är klara med golfen. Men det gör inget. Frågan är ju bara vad vi ska hitta på här i alla dessa timmar. Skulle kunna gå ner och fiska kanske? Kan man göra det med två barn? Inte så lätt alltid. Hitta lite iskaffe som jag snodde. Han sover. Jag är en packåsna. Vi ska fiska. Där sitter Klara. Ah. Inte så lätt att filma.
kul matta. En liten stige. Jag vill. Han släppte. Jag hade en till fisk. Men, Klara, släpp då. Man måste dra lite fram och tillbaka. Kolla! Bra, Klara! Den är den. Oj, vilken stor! Ser du? Vill du inte? Nej, han har svalt hela kroken. Ja. Åh, hur ska jag få bort den här nu? Ja, okej, jag måste lägga ner telefon. Alltså, två fiskar på typ. Värsta abborren. Du fångade inte mig. Nej, nu måste vi släppa i han igen. Nej. Inte? Ska du äta upp han? Nej. Nej. Men du sa. Nej, är han söt? Nej, han är inte. Nej, vi får släppa i han. Vad tycker du, Walter? Kul? Fisk? Ja. Vi fick en, Walter. Kolla, Klara. Ska vi klappa? Ska vi klappa den? Nej, vi släpper i han. Akta, var är kroken? Där är din fot. Akta den. Så, nu kan jag se i han. Akta foten. Backa, backa. Nej, det är inte Patricks. Ja, det här är Patricks båt. Den ska vi åka med i sommar. Det är, det vet jag inte. Han som vi träffade där uppe. Det här är hans båt. Vargens båt. Vad är det? Den går jättefort, den båten. Ja. Klara vill inte fiska mer. Jag tror hon blev lite rädd för fiskarna. Men vi fick två stycken. En på film. Vill du sticka nu? Ska vi gå upp och kolla på Frost istället? Ja. Ska vi gå upp då? Till stugan igen. Det börjar nog snart regna här i alla fall. Månen ser ganska mörkt ut ovanför oss. En till sticka. Ja, men sätt dig i vagnen då, så går vi upp. Ja. Här har man badat många gånger. Ska du bada här när det är varmt ute? Nej, jag menar inte. Hej. Walter. Han gör väl så för att du brukar göra så. Walter! Ja, här. Nu filmar det ingen mer där. Från min vuxna till golfklubben och käka. Nu ligger vi här och försöker sova. Vilket jag tror kommer gå åt helvete. Men tack för att ni tittade på den här videon. Så ses vi när vi ses. Tumma upp.